Hej hej och välkomna tillbaka till den här kanalen. Idag har jag faktiskt en liten hålvideo som jag tänkte filma. Jag har ju bara lagt upp en hålvideo det här året innan och det tror jag var i mars då jag visade lite produkter och sånt som jag hade handlat från förra året och fram till i mars. Och jag har ju haft köpstopp i år, inte ett 100% köpstopp, utan jag har ju fått handla lite saker om jag har sålt av andra saker ifrån mitt pysselrum helt enkelt. Därför att jag kände att jag helt enkelt var tvungen att dels spara pengar, man har ju inte haft det så fett ställt nu det här sista året. Allting har gått upp, man pendlar, bensinen har blivit dyrare, maten har blivit fruktansvärt dyr. Så man har ju försökt att hålla in på det man kan lite faktiskt. Plus att jag tror jag sa det i den förra videon också, att jag har ju väldigt mycket grejer här i mitt pysselrum. Och mycket av grejerna använder jag inte längre. Och det är det jag håller på att rensa ut och säljer vidare. Och därför har jag bestämt mig för att det jag säljer för, det får jag handla för. Men jag ska inte använda något av mina egna ihoptjänade pengar eller vad man nu ska säga ifrån jobbet. Man tjänar ju inte så mycket, lönen är inte särskilt fet. Men det är ju alltid roligt att shoppa. Så då fick man göra en liten avvägning. Jag säljer och jag får köpa för de pengarna jag får in ifrån den försäljningen helt enkelt. Och jag har inte handlat jättemycket i år. Men jag har lite här som jag har handlat under det senaste halvåret. Kanske en lite längre ändå till och med. Jag kommer inte riktigt ihåg, men jag vet att det är minst ett halvår i alla fall. Så jag tänkte ta och visa lite av de grejerna jag har köpt i år. Så att jag kan börja använda de här sakerna sen. Så vi hoppar in, för jag tycker nu har jag pratat för mycket. Det första paketet här är ifrån Gummiapan som ni ser. Och det var jättelänge sedan som jag beställde därifrån. Jag kommer faktiskt inte exakt ihåg när det var. Men det blev lite saker. Vi ska se så jag får ut allting här. Och då ska vi se vad det var jag har köpt. Jag har köpt lite stämplar. Dels de här två, oj vad det blänkar, jag hoppas att det syns, bakgrundsstämplar som jag tycker är fina att kunna stämpla lite som bakgrunder och sånt på kort och ATC och ja, vad man nu vill använda dem till. Det är en snygg bakgrund helt enkelt. Jag köpte även en stämpel på en naken man. Jag har den på kvinnan tidigare och kände att jag vill ha även denna. Så de köpte jag. De är inte jättestora egentligen. Men jag tyckte de var fina. Så de stämplarna köpte jag ifrån Gummiapan. Jag har fått såna här små gåvor man kan få ibland. Jag har väl beställt två gånger gissar jag. Eftersom att jag har två. Jag kommer inte ihåg. Men det här är två små gåvor. Och jag är ju ganska förtjust i slimline-kort. Både de stora slimline och de små slimline-korterna. Och då hade Gummiapan fått in dice för små slimline-kort. Och det tyckte jag var lite roligt såklart. Så att jag köpte två stycken såna här ramar för slimlines-kort. Jag hoppas att det syns här i kameran för det ser lite ljust ut för mig när jag tittar, men jag hoppas att det syns bra i alla fall. Så de två Dyson köpte jag för slimline. Sen köpte jag även två alfabet. Ett lite större och ett som är lite mindre, för jag tyckte att det var en väldigt fin font. Väldigt fin att använda både på kort om man håller på med Project Life till exempel. Så att alfabet är ju alltid väldigt användbara. Så de två har jag köpt. Det var det lilla som jag hade köpt då ifrån
gummiapan. Sen går vi vidare till nästa paket. Och i det här så ligger det massa blandade grejer. Men vi öppnar och ser vad jag har samlat på mig här i. Jag tror jag ställer bort den här faktiskt för att det tar lite plats. Vi börjar med de här stämplarna. Jag har köpt några få stämpelsätt ifrån Hänglar i år. Hade jättegärna köpt allting för att de är ju väldigt, väldigt fina. Men man får väl välja det som man tror att man har mest användning för när kassan är skral, eller vad man nu ska säga. Men här är några som jag har köpt i alla fall. Och då har vi den här lilla. Det är ju en liten. Jättebra till ATC-kort och sådana saker. Eller om man vill göra... Jag gillar de här små stämplarna för de är väldigt bra att ha även till slimlines-kort. Om man vill ha de slimlines-korten på längden. Så är ju det... Eller liggandes kanske man säger. Så är ju de mindre stämplarna väldigt bra att använda till det. Så den har jag köpt. Jag har även köpt dessa. Blomstersvärmare heter den. Jättesöta. Så bra med såna här blommor till också så man kan färglägga flera stycken och så sätta ihop till ett kluster på kortet. Sen köpte jag den här. Inte egentligen för att jag är så förtjust kanske i girafferna. Jo, de är jättesöta givetvis. Men jag ville verkligen ha den här lilla bägen med diverse prylar i. Så att då fick det bli det här sättet. Jag köpte även det här lilla sättet med nallarna. För jag älskar ju nallar. Jag tycker de är supersöta. Och jag hoppas att det kommer fler nallstämplar ifrån Hänglar. Och sist men inte minst så har jag då köpt den här med ramarna. Och de här små figurerna, ni ser de är inte jättestora. Perfekta för ATC-kort, perfekta för slimlines-kort. Både de stora och små slimline-korterna, eller mindre kort överhuvudtaget. Och sen tycker jag även ramarna är väldigt, väldigt söta och användbara. Så därför fick det bli dem. Så det var det lilla jag har köpt ifrån Hänglar. Och sen har jag då köpt lite, vi ska se här. Jag kommer inte riktigt ihåg. Alla ställen jag, där var det visst en liten sån här present. Jag tror att allt det här kan vara ifrån Saris Stamping Studio. Jag har ju kvar i alla fall lappen härifrån. De här grejerna. Jag tror att allt det här är från Saris Stamping Studio. Jag tror att jag handlade lite som var på Ria. Och lite nytt. Inte jättemycket grejer dock. En stencil. Som är jättefin att göra bakgrunder på. På ATC-kort, på vanliga kort, på Project Life eller vad man nu håller på med. Jättefin. Sen köpte jag två stämplar ifrån All & Create. Skulle väldigt gärna vilja ha många fler av de här, men de kostar lite. Så man får köpa någon ibland som man tycker är söt och som man känner att man har användning för. Så det blir två sådana små. Jag köpte den här, Dyson. Jag tyckte att den var väldigt bra till Project Life till exempel, men även till kort och så vidare. Den var på Ria, om jag inte minns helt fel. Och sen har jag även köpt den här Dyson som man kan göra egna blommor av. För det tycker jag är ganska roligt att göra emellanåt. Och de är inte alltid så lätta att hitta såna här Dyson tycker jag som man kan göra egna blommor av. Men den fick jag i alla fall följa med hit. Så det var det jag har köpt därifrån. Sen har jag ju då köpt lite som jag antagligen kommer få banner för här på kanalen. Men jag struntar i det. Jag visar det i alla fall. Och det är de här sakerna.
Då ska vi ta bort den kartongen. Jag har köpt lite grejer på Shein. Om man nu uttalar det så, jag vet faktiskt inte riktigt. Inte mycket, men lite grann. Och det jag var på jakt efter egentligen när jag handlade därifrån. Nu är det jättelänge sedan, men strunt samma. De hade såna bra förvaringspermar, eller vad man nu ska kalla det här. Om det är för kort eller om det är för kontokort så att säga, eller vad det nu är för, ingen aning. Men jag tyckte att de här var väldigt bra till att samla. Först tänkte jag att jag skulle ha ATC-kort i allihopa. Men de här är lite för små för ATC-kort. Men så tänkte jag, när man målar och klipper ut sina figurer, eller om du har stickers och sådana saker, då är ju de här förvaringsfickorna, eller det är små permar, och så är det massor av fickor här i. Och det är tre i varje. Så man då kan lägga sina färdiga målade motiv, sina stickers, eller om man har såna här die cuts eller vad som helst. Perfekt! För det är så lätt att bläddra i den här sen och se vad man har. Och det är jättemånga sidor i den här. Så det kommer verkligen räcka till mycket. Jag köpte två, men jag hade verkligen bara behövt en. Så jag får se om jag säljer den andra vidare sen. Eller hur jag gör, vi får se. Även en till sån här liten perm. Och den här är faktiskt jättebra till ATC-kort. Så den här ska jag samla ATC-kort i, tänkte jag. Då är det två fickor på varje blad. Och här är också faktiskt väldigt många blad. Så att här kommer man få plats med en hel del kort. Eller ATC-kort då, i den här lilla permen. Så det tyckte jag faktiskt var riktigt bra. Kommer inte alls ihåg vad det kostar och så. Men man får gå in och kika om man är nyfiken. Sen köpte jag det här stämpelarket. Det här är inget jag egentligen rekommenderar, för att det brukar inte vara så bra stämplar eller bra fästförmåga. Det är ju mer såna här silikonstämplar och de sitter inte jättebra. Men jag tänker att jag får sätta fast det med lite dubbelhäftande tejp. Den här tycker jag var så bra för att om man håller på just med Project Life. Man funkar ju jättebra till kort också. Det är att du har alla månader här. Sen har jag stämplar med alla datumen. Och så är det ett tomt utrymme mitt i datumet. Där man då kan stämpla månaden. Det tyckte jag var lite käckt. Jag har nog inte sett någon annanstans faktiskt innan. Men jag köpte med den i alla fall. Och så får jag testa den sen. Och så får vi se vad jag tycker. Det brukar som sagt, stämplarna brukar inte vara superbra så, men jag får se om det funkar eller inte. Man får ju testa. Sen har jag då köpt också lite stickers som ni ser här. Det är några askar här med väldigt söta figurer. De här askarna i de här är ju, det är ganska små. Ska se om jag får upp dem här överhuvudtaget. Det är ganska små figurer i de här. Men väldigt söta att ha till om man håller på med såna här planners. Även till Project Life och pynta lite med. Och såna saker. Fina att sätta på paketen om man som jag ibland säljer något och skickar iväg, så är det också gulligt att sätta på så. Så de tyckte jag var väldigt söta. Så då köpte jag några stycken. Det är ganska många, jag tror det är 40 stycken i en sån här liten ask, så att det är ändå en del. Och det, jag ser inte det här, men jag tror det var 40 stycken i. De köpte jag. Sen har jag även köpt två förpackningar med såna här regnbågs. Det är olika regnbågar.
också stickers. Också sånt här som är fint att ha på paket, är fint att ha i planners, i Project Life. Sätta på kuverten om man skickar iväg någonting och så vidare. Och de var väldigt fina i färgerna. Och det här var ganska stora. De var ganska stora de här stickerserna ändå. Och det var också ganska många. Jag tror det var 50 stycken i en sån här paket. Och sen sist men inte minst så köpte jag en... Oj, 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 vad det är ljust här. Jag hoppas att det syns. Det är nästan för ljust. Vi gör så. En liten rulle med stickers. Jag har sett att det är många som köper hem såna här. Som jag tror är från Wish eller Shein eller såna här ställen. Och säljer faktiskt i många pysselgrupper. De är inte så stora, de är 2,5 cm i diameter, men jättegulliga att sätta som ett tack på paketerna när man har sålt någonting. Så det var det här lilla som jag köpte ifrån Shein. Får se om man handlar den om en gång, jag vet inte faktiskt. Sen har vi sista paketet. Och det här är då ifrån Magnolia. Vad ska jag säga här? Jag har ingen aning om riktigt vilka kitten är. För det är aldrig med någon lapp i paketerna. Och har man beställt då några stycken olika så vet man inte riktigt... jag vet inte riktigt vilket det är som har kommit. Eftersom det då inte är lappar med och allting kommer ju oftast, ja, inte när det ska. Men det kommer väl så småningom, men man vet inte riktigt vad det är man har fått. För det är som sagt, det är inga lappar i som talar om vilken år det är. Men strunt samma. Det här vet jag i alla fall ska vara stamp, vad heter det? Stämpelbox 8. För att jag tror jag väntar på stämpelbox nummer 9 nu. Och man får ju ändå säga att det är väldigt mycket söta stämplar. Hon utvecklas ju hela tiden i sitt tecknande. Med de här sötisarna. De här har jag inte klippt ut än. De kom nog någon gång före sommaren. Har jag för mig. Någon gång där. Jättefina. Sen har jag ju då också beställt några utav de här julkitten. Månadskitten med julstämplar. Och jag har redan klippt ut lite här. Så jag tror att jag har fått... Den här tror jag hörde kanske till... Jag tror att den kanske hörde till något klubbkit där. Jag har fått... Har jag visat något i förra hålen? Det vet jag inte. Men jag har väl fått januari, februari, mars, april. Jag vet inte vilka kit som är vilka. Men här är ett av dem. Det är ju lite texter med oftast och så är det någon figur till varje kit och så kanske det är någon sån här liten figur till också. Så jag visar väl inte helt här. Det är mest texter, lite såna här stjärnor, snöflingor, en liten tag. De är jättesöta i alla fall. Det får man ju säga. Som sagt, jag vet inte riktigt vilka som hörde till vilka kit, men jag visar bara upp dem lite snabbt här. Så ser man. Jättefina. Och stämplarna är faktiskt, de är ganska stora. Inte överdrivet stora, men jag tycker ändå att de är ganska stora. Det är bra storlek på dem. Så. Ja, det här lilla var vad jag hade handlat sen sist. Och det är faktiskt inte mycket mer än det här.
Jag hoppas, även om det är lite sent filmat, så hoppas jag ändå att det kanske kan vara lite kul att titta på. Slänger upp lite grejer här. Kommer de här stickerserna. Och sen hade vi de här förvaringsaskarna och så vidare. Det är lite stämplar, det är lite dies, lite stickers och lite förvaring. Men ja, det var vad jag hade att visa. Och är det något ni undrar över så är det väl bara att fråga. Nu kommer det säkert dröja ett litet tag innan jag gör en haul på nyinköpta saker. Men jag har också en kommande haul på lite begagnade saker som jag ska filma nästa gång. Men jag hoppas ändå att det var roligt att kika och se vad jag hade införskaffat mig sen sist. Och sen hoppas jag helt enkelt att vi ses nästa gång igen. Glöm gärna inte att prenumerera på kanalen och gilla videosarna och sånt. Det hjälper till jättemycket. Och ha nu en fin dag. Hej då!